Jag tycker att det är jättespännande att tänka och prata med entreprenörer. Vi har Europas högsta arbetslöshet. Ja, men Jag ser positivt ändå på AI som en välståndsskapande kraft då, och där vi kommer kunna få flera möjligheter. I slutet på det här århundradet kommer i princip alla jobba med tjänster i tjänstesektorn. Min forskning just nu handlar mer och mer om skatternas betydelse för tillväxt. Anser du, för jag har ju min åsikt då som arbetsgivare, men har du en åsikt kring liksom också med erfarenhet från USA och från Europa där du har varit ute och sett saker, att det är liksom för mycket krav på företagaren i Sverige kontra om man tittar internationellt sett? Alltså jag tror så här, det korta svaret är ja. Jag tror att vi skulle, alltså Sverige har jättemånga styrkor i vår samhällsekonomi, i vårt samhälle. Vi har byggt upp en infrastruktur, en samhällsekonomi som fungerar rätt bra. Och vi har till exempel höga skatter generellt sett. Och det är, i ganska många avseenden är det ett styrketecken. Att vi kan beskatta och ändå ha ganska mycket verkstad. Alltså det betyder att vi litar på de som beskattar oss, och vi är rätt bra på att kontrollera att politikerna gör sitt jobb, och vi har ganska bra konkurrens mellan partierna och sådär. Med det sagt så tror jag väl att om något så kan, som det liksom vår förbättringspotential, den ligger nog i att faktiskt minska det en aning när det gäller skattenivåerna, men också regelbördorna. Alltså få det ännu enklare, tänka lite mer offensivt. Hur kan vi liksom förenkla för företag att hantera sin verksamhet? Jag menar, många entreprenörer är väldigt drivna på att hitta nya verksamheter, tänka nya marknader, medan de kanske inte tycker det är så kul att göra bokföring, skicka fakturer. Det märker man ibland som köpare. Ibland kommer fakturan dagen efter, ibland kan det ta flera veckor. Och då tänker jag ibland, oj, det där företaget kommer få problem, för de hanterar inte det där på ett bra sätt. Hur kan vi liksom förbättra den typen, och där regelbördor, administrationskostnader, men också skatter, tror jag att Sverige kan bli bättre på. Och då, det är någonting som jag pratar om sådär. Men det handlar inte om att vi ska totalt förändra allt, utan det handlar om att förbättra på ett antal områden där vi kan bli ännu starkare. Och det behövs faktiskt, för vi har ett antal problem som vi måste jobba med. Vilka är de främsta problemen? Ja, men jag tycker så här, i makroperspektivet så tycker jag det främsta problemet är arbetslösheten. Och den handlar framför allt om alla nyanlända till Sverige. Och det är framför allt egentligen grupper som kommer från Mellanöstern, Nordafrika. Där det har funnits en gammal syn som jag har hört av socialdemokratiska ministrar som har berättat för mig att men invandringen, Daniel, det är inte något jätteproblem egentligen. Därför första generationens invandrare, de är körda ändå. För de kommer aldrig kunna komma in i arbetsmarknaden. Medan andra generationens invandrare, det är inte något problem, för de tar skolan hand om. Så allting kommer att lösa sig. Och jag tycker så när vi ser idag hur det ser ut vi har Europas högsta arbetslöshet, bortsett från Spanien och Grekland. Alltså, vi har norra Europas klart högsta arbetslöshet, och den är framförallt stor inom de här invandrargrupperna. Och där tycker jag liksom, där är det då tjänstesektorn som inte levererar. Vi har inte tillräckligt många möjligheter för de här människorna att komma in. Vi har liksom varit jättegenerösa i invandringspolitik. Helt okej, såklart, liksom, att få generositet, solidaritet. Det är uppenbart någonting som folk vill vara i Sverige. Vi klarar det. Men så har vi inte velat koppla det till att ändra någonting annat i vårt samhälle som gör det lättare för dem att komma in. Så det tycker jag egentligen är det största problemet i Sverige. Det kostar otroligt mycket pengar. Det kostar kanske ett par 100 miljarder varje år i att serva arbetslösa. Och det här är liksom andra kostnader som är att skolor som inte funkar bra, eller elever som inte mår bra därför att deras föräldrar är ledsna. Vi kan prata kriminalitet. Det är ytterligare kostnader. Så här måste vi jobba mycket mer proaktivt och tänka nytt. Och då kommer det in entreprenörer som vill anställa. Vad kan vi göra för att det ska bli lättare för dem att göra det? Liksom Ja, men som du sa tidigare, liksom, det är ju en väldigt stor kostnadsökning att gå från sig själv, där man kanske inte ens tar ut en lön, eller man tar ut lön lite udda beroende på hur mycket man får in, till att ta in en person som förväntar sig samma belopp månad efter månad. Och inte nog med det, den personen har en viss anställningstrygghet. Det finns en viss liksom, långsiktighet i den personen. All respekt till alla som vill vara med i en resa naturligtvis. Men det är också så att alla anställda man tar in, i alla fall om man driver ett seriöst företag, förväntar sig också någon typ av löneutveckling
Vilket också lägger ytterligare krav på entreprenören att faktiskt skala upp sin verksamhet. För du kan ju inte driva ett bolag idag och omsätta samma sak år efter år. För att din personal vill ju ha en löneökning på motsvarande inflation plus någonting till. Och så vidare. Så att det är ju inte en lätt ekvation. Och så skyller man på att det ska vara tillväxt och så vidare. Ja, men systemet är ju byggt så. Man kan ju inte stå still. Ja, men exakt. Och det finns väl två aspekter eller, som jag tänker på spontant. En är ju att intressant nog så har liksom entreprenörskap eller och egenföretagande blivit ett sätt för nyanlända att komma in faktiskt. Och, alltså, givet att vi har ganska strikta regler på arbetsmarknaden när det gäller lönebildning, vi har kollektivavtal som har stipulerat liksom en lägsta nivå som är för många nyanlända väldigt hög, alltså det är klart över deras marknadslön. Hur har de löst det? Jo, vissa har löst det genom att till exempel starta en pizzeria eller börja jobba på pizzeria. Ja, men då går man ju ihop 5 personer, alla lägger 50 000 som man sparar ihop och så liksom. Och då kan man också jobba jättelånga tider och liksom runda avtalen. Men de har ju inte råd att anställa en svensk till den här nej, gud nej. Utan, men det här är deras, och det kan jag tycka att det är faktiskt en ganska bra flexibilitet. Att de får chansen att börja jobba, få en erfarenhet kring det och göra nytta och göra någonting på dagarna, men också få en intjäning. Visst, den är klart lägre i vissa fall då, om vi tittar på antal, liksom, lön givet antal timmar, så är den kanske mycket lägre än vad den lägsta lönen i vissa avtal skulle liksom stipulera då eller säga. Medan det alternativet för dem är ju helt enkelt arbetslöshet. Så det tycker jag egentligen är en viktig grej. Men det andra som du sa nu, att när jag pratar med det här med liksom att man som entreprenör eller företagsägare så har liksom ett krav på sig att öka omsättningen och tillväxten. Ja, det blir ju indirekt så. Ja, men exakt. Och liksom säljet, det tror jag väl få inom forskarvärlden förstår, kanske till och med inom den politiska världen, att vilket krav det här innebär på att faktiskt vara ute och sälja. Få en omsättning. Och det är någonting som jag i min forskning nu, och det jag har skrivit om förmögenhetsägande i min nya bok som heter Superrika och jämlika, där jag på något sätt försöker lyfta fram det fantastiska att vi har företag som gör vinst och har byggt värden. För det innebär att de har liksom fått andra att ta av sina pengar, sina privata resurser att köpa de här produkterna och tjänsterna. Så på något sätt så jag tycker det här är ju mer man pratar om entreprenörskap och det, tycker jag, desto centralare blir det för att förstå vad det är som bygger vårt välstånd. Tror du att alla kommer att vara entreprenörer om någon generation eller två? Nej, det tror jag verkligen inte. Tvärtom faktiskt. Nej, inte tvärtom, men tittar vi på data så är det faktiskt en ganska liten del av befolkningen som vill vara egenföretagare och företagsägare. Jag skulle vilja säga nästan, vi pratar kanske 5%. Vi kanske pratar ännu färre. Nu har det kommit upp, dels på grund av skattesystemet, någon sorts hybrider där löntagare som har en anställning startar ett företag vid sidan av som man kan göra extra knäck inom ramen för. Det har, tycker jag, och det är faktiskt någonting jag håller på att forska om just nu. Side hustle. Ja, men alltså side hustle. Och problemet är då att du i vårt skattesystem betalar en väldigt hög inkomstskatt. Om du har en bra utbildning, du är seriös och du jobbar bra, då har du en inkomst som gör att du måste betala inklusive alla skatter, alltså över 65% i marginalskatt. Det är mycket. Och då är det svårt att kanske motivera sig själv att göra det för att liksom sitta på kvällar eller helger eller sommarveckor. Då struntar man i det. Men vissa har löst det genom att de istället startar ett litet AB, så gör man extra knäck inom ram för det och liksom fakturerar och kan ta ut en klart lägre beskattad inkomst inom ramen för liksom fåmansbolagsbeskattning och sådär. Och jag vill bara säga att det är liksom ett sätt att då eventuellt kallas för en sorts både löntagare och egenföretagare. Men i grund och botten tror jag att det är en liten grupp som är de här drivna entreprenörerna. Och de allra flesta tror jag bara vill ha ett schysst jobb, liksom ha ett bra liv, liksom. Man har kanske familj och sådär, och man vill inte hålla på och sälja för mycket själv och sådär. Så det tror jag nu, att vi kommer inte bli ett land där alla är entreprenörer, eller de flesta, utan det kommer alltid vara en liten grupp. Men jag kan ju bara kolla på mig själv, och jag tror liksom, det finns ju vissa drag, liksom oförmågan kanske att ta order från någon annan är väl en aspekt. Men sen också i mitt fall så är det ju, jag vill ju bygga upp någon typ av trygghet.
Alltså jag var ju lite trygghetssökande tror jag, vilket kanske är lite tvärt emot. Jag tänkte säga, det är lite paradoxalt om man är entreprenör. Det är lite mer risktagar. Ja, men jag har inga problem med att ta risker om de är väl kalkylerade. Jag tror att jag som barn var nog väldigt impulsiv. Och då lärde jag mig kanske att okej, om jag gör det här så behöver jag tänka ett varv först. Så att man fick liksom en liten inbyggd riskvärderingskomponent. Medan många kanske inte bara gör den grejen. Det låter precis väldigt kul som en entreprenör, men det låter inte som en trygghetsknackare. Nej, kanske inte trygghetsknackare så, absolut. Men, ja. Men däremot med kalkylerade risker, såklart. Och särskilt om du har en familj att försörja så är det klart att det blir ett ansvar. Och det tror jag väl liksom entreprenörskap, så det ser vi i forskningen också, hur entreprenörskapstyper förändras över karriären. Så där. Ja, och när man får barn kanske också. Absolut, och det tror jag väl egentligen, det är en jättestor intressant diskussion också. Vad händer när vi får barn? Vad händer med våra karriärval? Vad händer med våra inkomster? Det är något som man forskar allt mer om. Och en såklart jättestor fråga är då säkert skillnaden kvinna-man, liksom, eller mamma-pappa då. Och mönstret är det att kvinnor går ner i arbete när de får barn. Och de fortsätter ha lägre inkomst efter att de har fått barn. Vi ser i forskarvärlden ganska många kvinnor som lämnar forskarvärlden någon gång i 30-årsåldern. De har disputerat, de är ofta skitsmarta och har jättelovande forskarkarriärer. Men påfallande ofta jag vet i alla fall anekdotiskt att så kanske de väljer en karriär hellre på en statlig myndighet, Riksbanken eller Konjunkturinstitutet, Finansdepartementet eller någon bank. Och där står man och undrar varför. Och vi vet inte fullt ut, men trygghetsbehov, familjefokus snarare än risktagande, som forskarvärlden innehåller mycket risktagande. Ja, men kanske inte, jag vet inte. När jag tänker efter, kanske inte trygghet per se, men liksom, för jag var ju i USA när jag var i en formbar ålder och tog del av det, liksom entreprenörsvibbarna där. Läste en bok där det uttalades att liksom, we are fucked in terms of liksom, pension, vår generation. Och det kanske är lite mer det här med, men jag tar ansvar själv, eller jag vill ta ansvar själv för min framtid och trygga den på någon nivå. Alltså att man vill sätta sig i förarrollen själv för att det kanske inte är någon som tar hand om mig när jag blir gammal. Så att det är lite den aspekten. Och om man kommer in på pensionen så där, du som har hårda fakta och jobbar nära liksom, regeringen och så vidare, liksom, hur ser det ut? Finns det pension till alla? Men det gör det faktiskt. Det finns ett lite taskigt liksom svartmålande tycker jag av pensionssystemet. Vi har ett ganska bra pensionssystem. Jag skulle säga att vi har ett av världens bästa pensionssystem. Det finns såna här rangordningar utifrån olika aspekter, så där, hur balanserade liksom tillgångarna är i de här systemen och liksom demografi, hoten och liknande. Så då är det väl i princip en toppgrupp som alltid finns med i Nederländerna, det är Danmark och det är Sverige i princip. Det var ju en amerikansk bok, så jag misstänker att de inte har samma förmån där. Nej, de har lite andra. Men i grund och botten så kan man säga att det finns en offentlig del som man kan säga som finns du har en dragningsrätt på socialförsäkringssystemet. Alltså vi betalar skatter eller socialavgifter som ger oss liksom poäng kan man säga i systemen. Det kan ha att göra när du blir sjuk så kan du få en sjukersättning, arbetslöshetsersättning och sådana där saker, och pensionsinkomst när du blir gammal. Och den är rätt väl ombesörjd skulle jag vilja säga, och det är ju tack vare att vi för 30 år sedan riggade om systemet så vi fick det mycket bättre balanserat. Vi hade ett för dyrt system tidigare. Nu har vi ett mycket tydligare koppling mellan liksom hur mycket du arbetar och betalar in och vad du kommer att få ut. Och för många så lirar det ganska bra. Alltså det systemet bygger också på sådana här pensionsfonder i grunden och så att AP-fonderna. AP-fonderna då, de byggdes upp på 60-talet egentligen. Någon sorts tvångsbeskattningsdrive, man skulle bygga upp buffertfonder. Och de har ju fortsatt att verka och haft förmånen liksom vara en del i liksom globaliserad kapitalmarknad som har vuxit och tillväxt har vuxit för att marknadsekonomi har spridit sig till många andra länder i världen, och det har gjort fattiga länder mindre fattiga, och det har bara blivit bättre. De har blivit rikare, de lever längre och bättre liv, de skräpar ner mindre i naturen, vilket alltid sker när man blir rikare och sådär. Och så att vi har en ganska bra, den delen av pensionssystemet funkar ganska bra.
låt mig bara ändå säga, de som kommer i kläm i det offentliga liksom, inkomstpensionssystemet, det är också då invandrare. För det bygger på, i alla fall i den delen av systemet, bygger det på att du har jobbat 40 år om man säger, och med liksom en schysst grundinkomst, då får du den fulla inkomstpensionen. Har du varit här och jobbat 20 år, så får du inte full inkomstpension, även om du jobbat från dag ett och haft en bra karriär. Så att de kommer i kläm. Och där finns det då ett annat system som kommer in då, någon sorts, kan man säga, socialt skydd. Vi kan kalla det, en del heter garantipension. Och sen finns det bostadsbidrag och sådana här saker. Och de grejerna blir jätteviktiga, särskilt för sådana också som kommit till Sverige som aldrig ens har kommit in på arbetsmarknaden. Och även där faktiskt har det gått ganska bra när det gäller inkomstutvecklingen. Alltså, nästan lite för bra, om man ska vara lite taskig då. Där garantipensionen, dess nivå kopplas till inflationen. Den har legat och puttrat en del på 10-talet, men drog upp rejält här på slutet när vi hade inflationsuppgång. Plus att det var en reform förra regeringen som gjorde en överenskommelse med Vänsterpartiet som var en garantipensionsreform. Jag tycker att den reformen var dålig, för den var inte väl liksom grundad i det här balanserade pensionssystemet. Den liksom tog oss ifrån ett långsiktigt hållbart system till att nästan som tyvärr blev just den reformen blev lite röstköpsaktig. Den slog igenom några veckor före valet 18. Så att det finns där, så att även det är något sorts socialskydd, så att men får jag bara... Förlåt, just det, berätta. Nej, men jag bara liksom, för att du är ju liksom den ekonomiska experten här nu. Men jag har ju tankegångar kring, om man lyssnar på Musk och många forskare, till exempel, nu inte han forskare, men det är många som snackar kring framtiden med AI, automation, men också en minskande befolkningstillväxt generellt sett globalt. Just det. Varav liksom västvärlden är väl liksom lite draglok där, och Japan och USA, och liksom Norge är väl nere på liksom 1,2-1,4 eller någonting sånt där per... Ja, nej, men vi har fallande fertilitetsnivåer. Och jag har hört siffror mellan, i Kina att man minskar mellan liksom 1/3 till 2/3 per generation om det fortsätter som det gör nu. Vilket är liksom, och om man då kopplar ihop, för att dragloket i ekonomin och tillväxt har ju varit en befolkningstillväxt. Jag menar, finns det fler människor som slåss om samma hus, så går värdet på huset upp. Samma med guld, samma med aktier, samma med det mesta egentligen. Och du som då är smartare än mig kring de här bitarna, hur kommer det att påverka framtidens liksom pension och värdeutveckling? Och, du har ju skrivit rapporter om jämställdhet och klyftor, vi kommer in på det också. Men just den sakfrågan i sig, vad vet du om det? Jättebra, Robert, bra poäng. Jo, men precis. Och så där kommer den här andra delen av pensionssystemet in och blir väldigt viktigt, nämligen kapitaliseringen, alltså fonduppbyggnaden. Alltså där vi på privat nivå sparar i fonder. Vi har delvis det genom tjänstepensionen eller avtalspensionen, som är ofta del av, kan man säga, en lön som sätts in på ett fondkonto som handhas av ett försäkringsbolag eller AMF eller Alecta. Alecta blir ju större och större. Det är liksom tjänstesektorns liksom, pensionsbolag nummer 1, kan man säga. Och den fonduppbyggnaden, den balanserar faktiskt ganska bra den här nedgången. Alltså den demografiska ökande obalansen där allt färre ska försörja allt fler i pensionsavgifter från de som jobbar, som ska bli pensioner till de som är pensionärer. Den obalansen som finns i de här äldre traditionella pensionssystemen, den balanseras upp av de nyare pensionssystemen, där man istället betalar in i en aktiefond och bygger upp ett realkapital för att liksom klara balansen och liksom tryggheten i liksom framtiden. Och den utvecklingen ser vi i hela västvärlden, men Sverige ligger ganska långt fram. USA och Storbritannien ligger också ganska långt fram. Det finns lite olika varianter av de här, till exempel Frankrike pratar om livförsäkringar så här och så. Men, så det skulle jag säga är
huvudreceptet för att möta den här demografiska obalansen när det gäller pensioner. Att vi får ett allt mer fonderat system. Jo, men även det bygger väl på liksom fler konsumenter, tänker jag mig. Alltså det bygger på välfungerande ekonomier. Så är det. Alltså vi har... Så att vi i Sverige helt plötsligt om en generation eller två nu, då är vi 6 miljoner igen. Ja, nu tror inte jag kanske i Sverige... Nu bara, jag drar ju siffror ur röven och så, men det får man ju deal with liksom, när man lyssnar på den här podden. Ja, men exakt. Nej, men så här... ekonomisk tillväxt kan bygga delvis på befolkningstillväxt, det stämmer. Men det kan också bygga på, och framförallt för att det bygger på att vi är produktiva, vi blir produktivare, vi gör saker och ting effektivare. Så att till exempel för de som är väldigt fokuserade på miljön, och vilket är någonting vi behöver prata jättemycket mer om. Där handlar ju tillväxten om att vi gör mera för samma resurser eller gör samma för mindre resurser, så att resurseffektiviteten, det är tillväxt. Och det tror jag egentligen kommer vara huvudkällan till ökad välstånd, men också då att verksamheter kommer att generera en avkastning, och då kommer det vara att investeringar kommer att bli lönsamma och bygga upp värden i de här fonderna. Så det skulle jag säga, det är... Jag tänker just med liksom, nu står vi liksom i pärleporten inför AI-generationen och automation, och Musk säger väl att också då att om 10 år så har vi fler liksom autonoma mänskliga robotar än bilar exempelvis. Så att mycket av effektiviseringen eller skapandet, produktionen kommer väl skapas den vägen, tänker man sig. Ja, det är nog delvis då. Det är någonting jag faktiskt varit med och pratat en del om på slutet. Ja, men för det är ju de två, och jag tycker de två spåren tillsammans i liksom dels den här liksom AI-kurvan, men också den minskande kurvan gällande befolkningspopulationen. Det är ju väldigt intressant att kika på det. Ja, men exakt. Okay. Framförallt för våra barn. Ja, men framförallt för våra barn. Jag tror väl att på ett sätt... när det gäller befolkningstillväxten så kommer vi då, om det nu är så att vissa regioner eller länder har en kraftigt fallande befolkning, det kan ju vara så, och så har vi ett liksom långsiktigt sparande i pensionsfonder och så, då är det klart att det är viktigt att de fonderna också är globala eller liksom diversifierade mot marknader där vi har ännu bättre tillväxt, så att säga. Och då, där vi kanske drar bort en del kapital från marknader som krymper. Om man då inte lyckas kombinera minskande befolkning med förbättrat resursutnyttjande, så att du fortfarande kan få en tillväxt och en avkastning i de ekonomierna. Alltså, det här är en spontan process. Men det var bara det jag ville säga. Men det här andra som du nämner nu, vi har en ökande liksom, AI-aktivitet. Vi kanske kommer få en allt större del av liksom, produktionen som sköts av olika sorters automatiserade system, i vilken form de nu än må vara. Liksom. Medan vi å andra sidan då har en befolkning då som finns kvar och kanske blir lite mindre, men en fråga då blir liksom, är det här arbetet slut? Liksom? Kommer vi att behövas? Och det här är såklart en jättefråga. Ja, men det här är ju så sjukt intressant. Sjukt viktigt, sjukt stort. Och jag har skrivit en översikt lite av vad säger forskningen om de ekonomiska effekterna av AI och vilka, och det är inte jag den första som har gjort, utan det är ganska många som har gjort. I den grejen som jag gjorde med min kollega Spencer Bastani i Uppsala, då handlade det om vilka sorters policy-responser kan vi tänka oss och vad ska vi göra åt det? Jag menar, vad pratar vi om? Jag pratar om arbetets slut. Liksom. Kommer människor bli överflödiga? Kommer vi behövas? Det är en stor grej. En annan stor grej är industrikoncentration. Kommer vi ha ett litet antal företag som styr allt? Liksom? Och där vill jag också dubbelklicka. Ja, exakt. Och precis, vi kan prata mycket om det. Och den tredje aspekten som jag tar upp, eller som man kan ofta diskutera, det är ju bland de som ändå har jobb kommer få stora skillnader i liksom produktivitet, alltså ökad ojämlikhet, där vissa blir... För själva det du har skrivit om, och anledningen till att jag hittade dig också, är ju för att du skrev om liksom klyftor och ojämlikhet och så vidare, om det är bra eller dåligt. Ja, men exakt. Så de här frågorna pumpar tillbaka både ojämlikhet inom företagsvärlden, ojämlikhet mellan människor och löntagare. Många har ju en känsla kanske att det är mer ojämlikt nu än tidigare. Och till stor del kanske för att man sitter och jämför sig mycket mer
i sina små mobiler. Det tror jag. Det finns forskning till och med som visar att folk liksom påverkas ganska mycket när de får se glammiga bilder på miljardärer liksom, i sina lyxjakter och sådana saker. Och den delen av de skillnaderna finns, och de har ju blivit större. Jag menar, hade Ingvar Kamprad på sin tid varit lika framgångsrik men 50 eller 100 år tidigare, då hade han ju varit liksom Smålands rikaste liksom, person, men nu blev han liksom nästan världens rikaste person i liksom den globaliserade ekonomin som vi ändå fick. Och det har vi sett flera gånger nu med flera företag, Spotify-ägarna och allt sånt där. Och det nej men så att precis, de här ojämlikheterna eller skillnaderna finns mellan hög- och lågproduktiva löntagare, mellan storföretag och småföretag, mellan kapital och arbete då, liksom arbetets slut kontra kapitalägare och deras robotar. Och ja, låt oss prata om det. Det här är ju frågor när det som kommer jag verkligen... till jobb så har du ju liksom flera olika variabler eller aspekter av det. Du har ju liksom en meningskoefficient. Du ska ha något att göra på dagarna som du känner meningsfullt. Alltså det är ju väldigt viktigt, för annars går man ju bara omkring och folk blir alkoholister för att de inte har något att göra. Det är en grej. Men sen har du ju värdeskapandet. Och sen så kommer ju AI och automation in där och kan göra saker bättre än oss. Alltså, så du har ju meningsbiten. Det är bara den grejen tycker jag, den skulle jag bara säga väldigt kort. Den tror jag... Är den överskattad? Nej, absolut inte. Men alltså jag tror dels handlar det om att vi ska försöka fundera ännu mer tydligt kring hur kan vi skapa situationer där människor möts. Jag har blivit influerad av sådana här populärvetenskapsförfattare som Lasse Berg till exempel, han som har skrivit Skymning över Kalahari. Alltså hans populärvetenskapliga böcker som handlar om vad är människor, varifrån kommer vi. Och en av hans poänger, han har haft faktiskt flera intressanta sommarprat om det finns något på nätet sådär. Det är ju liksom att vi har skapat en miljö där vi har hängt med varandra. Vi har jägar-samlarsamhällena där var liksom man jobbade kanske 3-4 timmar om dagen och resten av tiden var man och umgicks. Och nu pratar vi 100-tusentals år där vi formas, där vår källkod liksom skapas. Men jobbar vi för mycket idag då? Men, jag läste också på Reddit i morse faktiskt om nu vet jag inte hur sant det är, men just typ innan de vita kom till Hawaii som ett exempel. De gick upp 3:00 och la fiskenätet och var klara 9:00 på morgonen, och sen så spelade de fotboll och hängde på stranden resten av dagen liksom. Typ. Ja, men alltså det som inte händer så mycket med den typen av leverne, det är befolkningstillväxt, alltså, eller liksom annan sorts tillväxt i välbestånd. Och i våra kalla länder så har vi fattat att vi behövde bygga hus och alltså, när jordbrukssamhällena kom, vi började odla, det var då de långa arbetstiderna kom. Då var vi tvungna att börja jobba på ett helt annat sätt. Och vi jobbade från gryning till skymning i princip. Och då, men då började vi också kunna leva bättre liv. Vi började liksom, i alla fall, och vi började kunna framförallt föda flera. Liksom. Vi kunde växa i våra befolkningar. Det som en del av de här forskarna som fokuserar på att vi ska ha mening med våra liv. Jag menar, vi levde fortfarande tillsammans i de samhällena. Så att det nya med våra nutida samhällen är att vi lever liksom atomiserat. Liksom. Vi lever separata. Det är mycket... Om folk sitter i sin etta och beställer DoorDash och ser folk på skärmar bara. Alltså det finns någonting där som är svårt att komma åt. Men där folk blir... Alltså, det här är hypoteser. Men det behövs fler vuxenfritids. Ja, men lite så. När folk känner den här tomheten då, trots att de är rikare, hur fyller de den då? Jo, de köper för att fylla den här tomheten. Men egentligen kanske vi ska hitta, och det här är inte Robert Putnam, en känd sociolog som har skrivit Bowling Alone, en sån här modern klassiker om hur vi har brutit upp många gemensamhetssaker. Föreningslivet är på dekis liksom. Folk och det handlar mer om att skapa mening med sitt liv, välbefinnande. Det är inte så mycket om på jobbet, men med det sagt också, det är en spontan process. Vissa kanske gillar det, men andra som inte gillar det, hur ska vi se till att uppmärksamma det här? Och de människorna kanske är också sådana som söker sig till arbetsplatser där man hänger med andra. Så det är ju du har ju som en egen... Men jag tänker, för du har ju det liksom inbyggt i skolan, för den är ju inte digital längre, under covid var den ju det. Och sen så kommer man ut och så bara
you're on your own på något sätt. Du får hitta dina egna tillhörigheter. Och nu när många jobbar remote, så som vi gör mycket, många andra företag också, eller om man är entreprenör, det är en väldigt ensam resa. För att även om man har personal så är man ju inte kanske känna hej kompis, även om man vill det, och så vidare. Så att, men jag vet inte. Nej, men hur kommer människor, jag menar, du kan ju ha ett rikt privatliv då, att du umgås med vänner och grannar och sådär. Och det, nej men jag vill bara säga att det här är, jag håller med, och egentligen ekonomiforskningen också, det handlar om att skapa förutsättningar för folk att blomstra, att bli lyckliga, liksom, få ett välbefinnande. Och jag tror där tror jag liksom AI är ju en jätte... Det är en liten nyckel, va? Ja, men jag tror det absolut, det kommer kunna skapa enorma välståndsökningar, välfärdsvinster, där vi helt enkelt blir effektivare vi slipper göra massa saker som trots att det inte är så där jättekul att göra. Och jag tror också att jag menar, det är krafter och motkrafter liksom, i de här bubblorna inom våra skärmar. Men det sociala finns ju även i AI-världen så att säga. Men så att på något sätt... jag ser positivt ändå på AI som en välståndsskapande kraft då, och där vi kommer kunna få flera möjligheter. Faktiskt. Ja, men det är lite så här moteffekten till globaliseringen på något sätt. Liksom vi kan kommunicera liksom smärtfritt över Atlanten, men vi är ändå inte riktigt i samma rum. Ja, nej. Men jag ville bara, skit i det. Ja. Jag ville bara komma lite grann till du som ekonomiprofessor och så vidare. Du var inne själv på... att det förmodligen, jag menar, om man ska köpa aktier idag så köper man väl lite aktier som har någonting med AI att göra. Annars hamnar man lite efter, känner jag. Det kanske man kan göra. Alltså jag personligen kör ju all in för fonder till att börja med. Jag tycker det, ja, bland annat. Det är en inkastarfond sådär. Alltså en fond som den är gratis. Ja, men alltså jag menar aktiefonden kom på 80-talet, eller slog igenom på 80-talet med full kraft, och har ju blivit en enorm succé. Alltså den har alltså gett vanligt folk möjligheter att få hög avkastning på sitt sparande till låg risk. Men det jag vill komma till bara... Okay, förlåt. Ja. Nej, ingen fara. Du får återkomma sen. Ja. Men just den här, apropå klyftor också gällande liksom ansamling av kapital och resurser och så vidare, så känns det ju som att det är mer och mer de här stora företagen som bygger upp de här serverhallarna, som bygger upp de här AI-modellerna, som kommer att ha makt och kapital fortsättningsvis. Och då har det ju diskuterats kring hur ser en så här postkapitalistisk värld ut med universal basic income och hej och hå. Alltså, vad är din reflektion kring det, för nackdelar liksom? Ja, men exakt. Och det är precis det jag har nu skrivit om, och jag har... Ja, vilken slump. Ja, mycket slump, precis. Och så det är en ekonomisk debattartikel, men den är också ett bokkapitel för en OECD-bok. Och jag pratar en del liksom på så här AI-event om de här sakerna. För en sak är om man du vet, när folk vinner på Lotto, man får 10 miljoner. De allra flesta, de har bränt bort dem där och liksom går tillbaka till jobbet. Det är ju liksom narrativet ofta i en sån historia. Ja, nu fattar jag inte kopplingen. Nej, jag bara tänkte så här, och det har ju varit mycket snack i USA också kring när de fick handouts här i samband med covid, att man fick pengar och då gick produktionen ner och hej och hå. Jag bara vill bunta in det i UBI-begreppet på något sätt. Okej. Ja, UBI, Universal Basic Income, alltså någon sorts basinkomst. Eller ja, är det en väg att gå eller inte? Liksom? Nej, inte i den exakta formen. Så här, det finns en idé om att vi ska ha ett socialt skydd. Alltså, är du medborgare i vårt land, i Sverige eller ett rikt land, så svält, du ska inte tillåta svälta ihjäl om du inte vill det, så att säga. Alltså, du ska alltid vi ska försöka hitta ett sätt någonstans för dig att bo och få liksom mat för dagen och så, och vård när du behöver och så, på någon sorts grundnivå. Den grundnivån är en sorts medborgarstatus kan man säga, eller medborgarvälfärd som vi har röstat fram, och det är ju ett av egentligen 1900-talets största bedrifter, att vi har skapat den höga grundnivån i välstånd, liksom, även för de som har oturen eller som misslyckas liksom, med att funka i ekonomin. Men det ska vi separera från diskussionen om basinkomst eller medborgarlön som det ibland kallas. Dels den modellen i sig, och sen den modellen som att möta någon sorts AI-hot. Om vi börjar med att titta på basinkomst eller medborgarlön i sig, så
egentligen alla modeller, om man skulle säga att de handlar om att du som medborgare eller vuxen medborgare i det här landet har rätt till en grundlön på säg 15 000 kronor oavsett vad du gör eller så. Ett problem är att dels kommer det avskräcka ganska många från att utbilda sig. Vi kommer att tappa, inte alla, men en del kommer att bli liksom sämre och mindre utbildade än vad de annars hade blivit om vi hade... På grund av att man tappar motivation. Man tappar motivation. Varför ska du behöver inte? Det är som någon annan betalar din lön istället för att du ska göra det själv och göra nytta själv. Det är inte bra för kanske ens de människorna på sikt. Liksom. Det är någon skön kortsiktig grej, men på sikt så växer du inte. Liksom. Ja, du växer inte, du kommer inte få bättre självförtroende av det och du kommer inte få någon möjlig löneutveckling eller växa i din karriär och så. Det andra är att det är dyrt. Det kommer kunna bli jättedyrt. Och hur det ska finansieras, det ska ju finansieras av de som faktiskt producerar och levererar. Så då måste man kanske förmodligen öka beskattningen av dem. Och risken är att de kommer att tappa incitamentet att producera. I värsta fall så gör de ingenting eller så sticker de någon annanstans. Dessutom, det tredje som kan uppstå och som kommer att uppstå, det är slitningar politiskt mellan grupper. Där de som har den här medborgarlönen kommer ställa krav på att den ska utvecklas i samma takt som andra löner, för att ojämlikhet och klyftor, det är någonting som gärna kommer ut i rubriker och vi ogillar. Och det här är som upplagt för att skapa konflikter mellan grupper. Så att du kommer inte ens bli nöjd med den här medborgarlönen. Så den kommer vara svindyr, den kommer att göra det sämre för dig och du kommer inte vara nöjd för att du kommer känna dig förfördelad. Så att jag tror att den modellen inget bra. Vi behöver ett socialt skydd, men medborgarlön, universal basic income, funkar inte praktiskt. Det är inga länder som har genomfört det. Vi har pratat om det här ganska många år, flera decennier, och ännu har inget land genomfört det här. Det var något konstigt finskt experiment, men i övrigt så finns det inga exempel. Just det, de la ner det. Va? Ja, men de la ner det och det var inget riktigt bra experiment. Nej, men jag tänker bara liksom, för att nu alltså i en hypotetisk framtid, det här är bara en tankeexperiment då. Alla handlar enbart på Amazon. Butiksdöden har drivit liksom allting till sin spets. De här fulfillment centersarna som de har på Amazon drivs enbart av autonoma robotar som Elon Musk tillverkar. Hypotetiskt inte helt orimligt framtidsscenario. Det vill säga att all försäljning, allt kapital samlas där. Och det finns inga andra arbetstillfällen, hypotetiskt. Nej, bra. Alltså så här. Alltså, bara för att dra liksom en spetsbild. Ja, men exakt. Så för det första så liksom, jag tycker så här, AI som hot eller de här olika sorters framtidsvarianterna, där jag tycker så här, till att börja med, jag vill parkera där AI är en möjlighet och välståndsskapare. Jag tycker... Idag är det ju hävstång och möjlighet. 100%. Exakt, jag tror men titta mycket på diskussioner traditionellt sett i Europa. Det finns väldigt mycket gnissel och det är hot. Man ser problem. Krypto, det är problem, vi ska reglera. Medan jag tror inte det är vägen framåt, åtminstone inte om man vill vara en del av den här framtida ekonomin. Jag tycker vi snarare ska titta på vad är bra, vad kan göras ännu bättre. Speciellt när det går så jävla snabbt. Ja, exakt. Och så vi har ett nedärvt gnälleri i Europa, tyvärr. Och där vi ska reglera och beskatta. Det är ett grundfeltänk. Vi ligger och hovrar på låga liksom tillväxttakter nu. Och det här är anledning, tror jag. Är vi för fat and happy här? Absolut, det är vi absolut. Det är det största hotet mot vår framtida välstånd, våra barns välstånd. Jag tänker du ska få utveckla din tanke, men jag tänker just liksom på Sverige, apropå vi betalar liksom en av världens högsta skatter väl fortfarande, eller? Absolut. Ja. Och samtidigt så har vi liksom folk som inte känner att de blir hörda eller sedda eller får sitt behov täckt, så att till den grad att de inte vill vara del av samhället nästan, va? Ja, men exakt. Så Anders Isaksson hette en journalist som skrev en bok om den svenska liksom, politiska debatten. Boken hette Alltid mer, aldrig nog. På något sätt, det säger lite
Och det är en del mänskligt. Vi vill alltid ha bättre. Så det finns en del förändringskraft. Men när det blir gnälligt och kräver att andra ska ge oss mera och när vi inte ser vad vi kan göra för andra eller vad vårt ansvar är. Det är varningsflagg och jag tycker vi ser rätt mycket sånt. Nej, men som du var inne på, eller som vi var inne på i början också. Som löntagare eller offentligt anställd eller vad det nu är, då sitter man ganska tryggt. Man har sin budget, man får sin lön. Man behöver inte kanske tänka så mycket, oj det är lågkonjunktur, jag köper inte liksom den dyraste biffen den här veckan utan vi håller ut liksom. Men som företagare, det är ju många som har det väldigt, väldigt jobbigt just nu och har haft det i många år också. Ibland, för vissa går det väldigt bra och det är de man hör och för vissa går det mindre bra. Liksom helt enkelt liksom. Så att det är ju en obalans där och jag har ju inga problem att betala massa skatt förutsatt att, men vad bra, då kan jag fokusera på mitt och driva liksom, mina visioner och idéer framåt på något sätt och förhoppningsvis bidra till samhället. Men då blir man ju lite sur på liksom, okej, hälften av det jag tjänar eller mer går till någon annan. Varför förvaltas det så skamligt liksom? Det är bara bilden, jag säger inte att det är så. Nej men exakt, nu, om vi bara, låt mig säga så här, jag tycker att Sverige förvaltar skatteintäkterna rätt bra. Vi är rätt bra på att samla in skatter. Intressant nog, vi har bland världens högsta skatter, inte fullt att vi ligger i särklass i topp, utan nu har vi liksom, vi ligger fortfarande i toppgrupp, absolut. Skatteverket är duktiga på att samla in skatt. De gör det rätt effektivt. Skatteverket är faktiskt den populäraste myndigheten. Bra support. Ja, men alltså hela självdeklarationsgrejen och sådär. Våra politiker är ganska bra på många nivåer att redovisa hur de använder pengarna och sådär. Men, och sådär. Men med det sagt, det du säger, det är en signal om att vi behöver bli mycket bättre på vissa saker. Säkerhetsfrågorna såklart. Arbetslösheten är på tok för hög. Det är jättestora resurser som förspills i att... Vad är siffran? Arbetslöshet, vi ligger på en 8% idag. Och vilka är det som är arbetslösa? Det är både yngre men det är framförallt nyanlända. Ja. Det är där nivåerna är hög. Vi hade kanske 4-5% arbetslöshet bland svenskfödda. Bland utlandsfödda, bara den stora gruppen, då är det 15%. Bland utlandsfödda som kommer från Nordafrika, Mellanöstern, då är det 25%. Bland kvinnor från Nordafrika, Mellanöstern, då är det 60%. Är det för att det inte finns några liksom, jobb som funkar för men det var det jag lite pratade om, att vi skapar en flex. Och det här kommer också in, liksom, återkoppla lite kring framtida tjänstesektorns möjligheter. Alltså vi har varit dåliga på att få in den gruppen i våra liksom, produktiva sfärer. Och vi pratade om att de startade pizzerior för att komma undan de här lägsta lönekraven i kollektivavtalen. Kollektivavtalen fyller en viktig funktion på många nivåer. Men om man hela tiden höjer lägsta lönerna gör man det tuffare och tuffare för alla som har kommit hit, som inte kan språket särskilt bra, som inte vet riktigt hur det funkar, de har inte så mycket nätverk. Deras enda chans är att få ta jobb som är billiga. Liksom. Deras marknadslön är låg. De blir taxichaffisar, de jobbar på pizzerior. Och då är det liksom, och vi vill egentligen få in dem på ännu fler sorters jobb. När det gäller tjänstesektorn, herregud, vi skulle kunna ha ännu flera assistenter som både jobbar på restauranger, servar, sköter om våra hushåll, you name it liksom. Men, och det är egentligen det, så det tycker jag. Där kommer politiken att behöva skärpa till sig. För att det kommer också krävas för att folk ska vilja betala de här skatterna. Svenska folket är rätt så skattetrött. Inget parti går ut med att de vill höja skatterna. Inte ens Socialdemokraterna eller Vänsterpartiet nästan ens. För de vet att folk gillar inte det. Och jag tror inte heller att det är rätt väg att gå för svensk ekonomi. Men det sagt, men AI då, vi kommer att kunna få, du målade upp de här extremscenarierna, Amazon och typ men man vill ju dra en hypotetisk linje till år framåt. Liksom. Och då det som jag nämnde om industrikoncentration, alltså det är några få big tech-företag som äger allt, och balansen mellan arbete och kapitalinkomster totalt sett. Jag menar, om allting sköts av
och robotar som är kapital, medan människors arbete är typ Ja, och någonting Trump annat. vill ju liksom avreglera lite så här finansmarknaden också. Ja, alltså de scenarierna, de finns där. Och en del av dem är inte bara trevliga såklart. Jag tycker så här, om vi börjar bakifrån där, eller du sa arbete och kapital, om bara robotar gör allting. Och det finns ju en klassisk diskussion inom den AI-techvärlden, liksom bottar som gör bottar som gör bottar, så har vi liksom... Unlimited power. Ja, men exakt. Och det är svårt att föreställa sig det. Men säg så här, jag har inget emot att vi har bottar som kollar min hälsa hela tiden och sådär. Det innebär att jag kanske lever friskare. Jag kommer också ha mindre behov av dyr omvårdnad, därför att det är liksom en preventiv åtgärd i det. Vilket gör att mina intäktsbehov kanske är mycket lägre, och det är det som är tillväxt. Alltså vi behöver inte lägga resurser på sådana saker längre. Matproduktionen kanske också blir billigare. Uppvärmning, vem vet, om solenergi och sånt där också blir billigare. Känner du till han Peter Diamandis? Nej, faktiskt inte. Han har skrivit en bok som heter Abundance, tror jag. Och har kört många sådana AI sammankomster där han träffar alla ledare, Microsoft, Google, Elon och så vidare, och diskuterar framtiden kring just liksom tesen då att vi kommer leva i en värld av abundance. Vi gör det ju redan nu, bara att vi är blinda för det, om man jämför med för 100 år sedan. Absolut. Och då drar vi det 100 år framåt igen och snackar om, vi har ett överflöd av grejer. Hur ser världen ut? Hur ska vi få samhället att funka ekonomiskt exempelvis? Så att har vi en demokrati där alla människor fortfarande har en rätt att liksom göra sin röst hörd och rösta på partier och sådär, så kommer det där scenariot, när det är extremt scenario, när egentligen all inkomst genereras av robotar och kapital, och vi fortfarande har behov av vägar, vi har ju behov av socialt skydd och utbildning någonstans, vi behöver behov av saker och ting, då kommer det att behöva skattefinansieras, och som jag då skrivit om också, då kommer det antyda att vi kommer behöva höja betydelsen av kapitalbeskattning i förhållande till arbetsinkomstbeskattning, som idag utgör huvuddelen av alla skatteintäkter. Så det kommer få ett skifte från beskattning av arbete till beskattning av kapital. Det känns ganska oproblematiskt, för det är ju i vi kan ha samma skattesats egentligen, så där inkomsterna genereras så kommer det att generera skatteintäkter. Fortfarande är det alltså, vi ska komma ihåg att det är något positivt att vi skapar värden, även om det är kapital som står för det mesta, så är ju de här kapitalinkomsterna i förutsättningen för att kunna få skatteintäkterna. Så det hela tiden tänket ska vara att det är bra att vi får inkomster i privat sektor som har genererat värden, och det kommer att kunna finansiera vår gemensamma välfärd och kanske till och med omfördela. Så det är en del. Så där tycker jag ändå att hela tiden, om det är schyssta politiska spelregler, om vi nu går till det här, det finns ju många saker att diskutera kring det där, kring arbetets slut bland annat då. Men en annan sak som hade med industrikoncentrationen att göra, vi skulle få Amazon plus vad det nu är, Musk Incorporated eller så. Exakt. Det är Tesla Bots heter det, va? Ja, men exakt. Det kan vara så. Däremot så tycker jag ändå en lärdom från bara de senaste decennierna att det är ganska mycket dynamik inom industrin, inom näringslivet. Jag menar, Nokia var en världsledande mobiltelefonoperatör, tillverkare, de gör inte det längre. Dell eller vad de nu heter, datorer, eller vi kan prata biltillverkning. Musk bland annat har revolutionerat elbilsmarknaden såklart, och helt plötsligt Volkswagen, jag vet inte, Toyota. Hur kommer det här att se ut? Nvidia eller OpenAI, de är stora spelare. De fanns typ inte för 10 år sedan. Klarna, fintech. Helt plötsligt så kommer det kunna skapa bättre finansiella tjänster till vanligt folk vid sidan av de gamla bankkonglomeraten. Så det finns ganska mycket, jag kanske låter rosig och positiv sådär, men det just den dynamiken är fantastisk, och den är den som kommer kunna skapa den här kreativa förstörelsen bland annat, och nya tillverkare, producenter. Så jag tror på riktigt inte att, jag är inte ens säker på att Google kommer vara stor sökmotor
Eller liksom jag själv. Nej, kommer man behöva googla när man kör ChatGPT? Jag menar, exakt, det liksom. finns Perplexity.ai, alltså det finns massa nya tjänster. Jag tror vi kanske kommer tillbaka. Men det var så här, vi ska inte snöa in oss på de specifika bolagen, men jag tänker liksom att på någon nivå så i och med globaliseringen, digitaliseringen och nu med AI som extra boost, så blir det ju lätt hänt så att man tänker sig att det blir ett antal få stora aktörer i den kapitalistiska kontexten som har mycket pengar och makt. Och då blir det lite så här, både, om man ska få ihop det här, både en så här ultrasocialistiskt samhälle och ett ultrakapitalistiskt samhälle kombinerat på något vänster. Alltså så här, när jag såg inte riktigt socialismen komma in där. Det är väl mer den här liksom, resursfördelningen då, på något vänster. Alltså, eller tänker jag helt snett? Ja, alltså socialism är egentligen grundar det till liksom kollektivt ägande. Som är liksom, med kollektivt betyder det att det finns någon statlig överstruktur där privat sektor trycks ner och privat initiativkraft. Så det är egentligen det som är socialism. Och då, men jag hörde det här är inom ramen för marknadsekonomi, även om du har ett fåtal aktörer så är de fortfarande privata, och privata äganderätten. Men jag hörde en tes gällande liksom en potentiell framtid också, där istället för den här jobblönen eller så vidare som man får, så är det mer att alla blir investorer i liksom, den kapitalistiska realiteten. Så att det är där på något sätt, och man investerar i tokens och ditt och datan. Ja, det är kanske lite för sci-fi. Ja, precis. Alltså krypto, alltså det är liksom en ny miljö som kommer också kunna komma och bryta upp en del av de här kontrakten och strukturerna som vi känner om. Och det kommer bli jättespännande. Egentligen, mycket av det där är underifrån krafter. Och jag tror att, jag menar, på det sättet är krypto liksom en demokratiseringseffekt nästan av finansmarknaden. Där folk kan liksom skapa nya värdebaser som inte liksom finns inom etablissemanget. Det är rätt häftigt liksom. Det är en utjämnande effekt i det. Men det är fortfarande liksom, det är ingenting som någon byråkrat eller liksom statspolitiker har bestämt ska vara värde, utan det är ju spontana processer. Men det är en motreaktion nästan. Ja, det är nästan som det är en ganska häftig liksom process. En annan stor balanserare mot liksom bilden av att vi kommer att ha ett fåtal fintech, eller inte fintech utan techföretag, det är ju att västvärldens andel i befolkningsmässigt så att säga, i världen kommer bli mindre och mindre. Vad är det som inte säger att inte de här stora aktörerna kommer finnas i Asien? Eller i Afrika där folket finns. Så det kommer bli en annan balanserande faktor liksom. Helt plötsligt är det, men jag tänker just regulatoriskt. Vi i EU, Fat and Happy, vi har haft det bra här industriellt i många år och byggt upp våra institutioner ditt och datan, och nu sätter vi regler för att det ska liksom behålla status quo på något sätt liksom. Om vi tittar på som Afrika, där kan man ju tänka sig att det inte alls lika starka liksom, regler. Och jag menar, AI är ju till stor del open source om man vill bygga egna modeller nu för tiden. Ja, men det är bara det tycker jag. Det är en fantastisk liksom underifrån kraft som talar för att det kommer att kunna komma in massa nya aktörer som ser vad som funkar. De ser vad Bezos gör, vad han gör, och vad jag hörde som skithäftig liksom anekdot från hans styrelsemöten där han inom liksom, där det visar viktiga skrivelser och så skickar han ut dem inför mötet. Alla ska läsa, säger han. Men inte nog med det, på mötet så säger han liksom, okej, nu ska vi sitta i 10 minuter och läsa igenom det här tillsammans under tystnad. Alla möten helt mobiltelefonfria. Och den typen av ledarskap eller strukturer, det ser andra, de kan ta efter och kanske förbättra. Och helt plötsligt så kommer det vara sådana som ersätter det där. Liksom. Jag tror att rädslan för vissa storföretag som råkar vara stora här och nu, den är oftast överdriven. Vi behöver såklart regleringar, antitrustlagar, eller på något sätt oligopol, alltså de här samarbetskontrollerna. Vi har ju Konkurrensverket i Sverige som kollar sånt. Det tycker jag är viktigt. Vi kan titta på dataägande som blir en stor grej. Vad är liksom privat ägande av i världslitteraturen och sådär? Kan vi acceptera att några som har skannat in det kan också få äga den ensamma, eller vad det nu är, eller biometrisk data eller sådär. Men med det sagt tycker jag att liksom det finns väldigt mycket som talar för att vi kommer få en dynamik som kommer att fortsätta generera värden
Och det är viktigt att vi behåller den och inte liksom, som i Europa riskerar liksom att, precis som du säger, frysa läget. Nu är det någon som boxar in det och nu ska vi liksom ingenting få förändrat. Allt ska ha varit som det har varit. Det är en jättefarlig väg. Och den tror jag vägen mot, då är vi körda. Liksom, då är vi efter resten av världen. Ja, fullständigt. Och den vägen kan vi se hur Greklands välstånd faktiskt har degenererat. Jag menar, eller Spanien, Portugal som var världsledande för 500 år sedan. De är liksom, gått åt skogen ganska mycket för dem fram tills nästan nu. Alltså, Spanien har fortfarande ett problem. Men det kanske börjar hända saker i Spanien, Portugal. Men så att den vägen får vi inte gå till. Jag tycker det finns oroande tecken i Europa som pekar åt det hållet, så det måste vi jobba emot. Så mindre regulatoriskt då? Ja, och mindre förlitelse på den här Mario Draghi, italienare. Han kom ut med en stor rapport för några veckor sedan, eller ett par månader sedan, jag kommer inte ihåg exakt, som handlade om produktiviteten i Europa. Draghi-rapporten, många har pratat om den, få har läst den. Men han säger att vi ska investera, och han vill ju att vi ska närma oss USA, det tror jag också. Vi ska behålla det som vi gör bra, men vi ska också ta det som jänkarna gör bättre än vad vi gör. De är mycket kraftfullare när det gäller innovera, tänka nytt, tänka framåt och uppmuntra det. Men så hade han en stor del att staterna ska investera, ska bygga upp ännu större fonder för att stora statliga investeringar. I vad då? Jo, men det är då det börjar bli svårt. Digitalisering, vadå digitalisering? Infrastruktur, kunskap, utbildning. Och det här jag börjar känna att nej, det är när regeringar ska börja liksom samla in pengar från privat sektor för att de ska ha visioner kring vissa, där får vi vara väldigt försiktiga, för det kan bli väldigt dyrt, och det är, tror jag, inte framtiden i huvudsak, skulle jag säga. Ja, det måste ju finnas någon gyllene medelväg där på något sätt. Om vi byter spår lite grann, ändå samma, men ändå inte. Jämställdhet har ju du skrivit mycket om. Är vi mer jämställda nu än förr i tiden? Ja, definitivt. Mycket mer jämställda. Alltså, men jag tänker på grevar och sånt där. Ja, men exakt. Nu kan jag bara säga jämställdhetsbegreppet. I den svenska kontexten så jämställdhet brukar oftast använda när man pratar skillnaden mellan kvinnor och män. Just det. Och sen jämlikhet eller likhet, det är mera andra kategorier. Det kan vara höga inkomster, låga inkomster, rika, fattiga och sådär. Så att om jag nu väljer termen jämlikhet, så är det alltså, och då är det så att säga historiskt sett ser vi att Sverige är ett jättemycket jämlikare samhälle idag än vad vi har varit nästan någon gång i historien. Vi kan diskutera de sista årens utveckling. Där skiljer det sig lite beroende på vad vi tittar på, förmögenhet eller inkomster eller livslängd eller konsumtion och sådär. Men i grund och botten så är vi jämlikare även under de senaste åren. Vi har liksom jag tänker liksom på den här julkalendern som var här om året. Jag vet inte om du kollar på julkalendrar. Ja, jag har gjort liksom en del med mina barn och sådär. Men exakt. Men det var ju en stor herrgård, och så levde de där, den här rika familjen, och så hade de ju tjänstefolket som levde där med trampat jordgolv och dittan och dattan liksom. Alltså man har ju lite den bilden också av att det var mer så, man levde i leran eller så levde man i herrgården liksom. Ja, men så var det. Alltså Sverige har varit, alltså det har ju varit uselt att vara fattig i Sverige genom historien. Kallt och bedrövligt, trampade jordgolv, trångboddhet, barndödlighet, sjukdomar, låg utbildning, misär, superi och så. Så att, nej, det har medan då en liten klick har ägt det lilla vi hade. Vi var ett fattigt land länge också. Ja, de rika där var väl inte superrika ändå, de var bara... Nej, men alltså de var ju superrika ofta i termer i förhållande till alla andra, kan man säga. Och det är klart, då bygger du stora gods och sådär, slott och så, och har massa tjänster. Med billig arbetskraft. Och det var ju billig arbetskraft. Arbetsgivaravgifterna var lägre. Ja, men det kan man väl lugnt säga. Arbetsgivaravgifterna, fram till 60-talet kan vi säga, så var arbetsgivaravgifterna nästan ingenting. Men jag tänker bara på, ute på Gustav Dahlén-dagen ute på Lidingö, som delade ut pris till årets entreprenör. Och när han byggde upp sin verksamhet här för väldigt, väldigt länge sedan. Han byggde upp det nästan Elon Musk från 0 till 100 liksom väldigt snabbt där, och sålde sina spisar och gasfyrar och dittan och dattan liksom. Men man kan ju tänka sig också att det kostade 50 öre i timmen att ha de här anställda. Ja, men precis. Liksom ett instick där är ju det liksom att det är ju ett sätt att utnyttja till exempel alla som har kommit till Sverige, som finns och som bara väntar på att få bli
del av vår ekonomi. Det är en resurs för oss att kunna lyfta hela Sverige genom att få in dem. Visst, de är billigare då eftersom de är kanske inte så produktiva ännu, men ta det som en resurs. Och det här är ju så de fattigare länderna, låginkomstländerna i världen har överhuvudtaget haft chans att konkurrera genom billig arbetskraft. Det har varit deras huvudsakliga liksom, möjlighet, och det har ju då Sverige haft historiskt också. Vi har varit haft mycket billigare arbetskraft än Frankrike och sådär, där de har varit mycket mer utvecklade. Men precis. Men det är väl någon sån här nidbild då av liksom de här beslutsfattarna att nej, men det är ovärdigt att ha den här typen av jobb i Sverige, bla bla bla. Och då blir det som sagt att det blir inget istället. Nej, men faktiskt, och det är faktiskt så. Och det ska vi komma ihåg att och det här kommer jämlikhetsutvecklingen fram, där botten på fördelningen, eller alla de som inte har haft jobb eller har låga inkomstjobb, de har fått det så oerhört mycket bättre under 1900-talet. Så att är du idag låginkomsttagare eller arbetslös och långtidsarbetslös, så bor du ändå i oftast ett schysst boende med en välisolerad lägenhet, du har el, du har VVS, du bor nära kanske välfungerande vägar och infrastruktur med bussar. Och ännu viktigare, dina barn har skola, de har gratis sjukvård, de kan utbilda sig på universitetet, det kostar inte dig någon extra krona, det är skattefinansierat, så vi betalar, men det är alltså någonting som tillhandahålls. Och blir du sjuk så får du sjukvård, när du blir pensionär så får du den här inkomstpensionen vi pratade om, eller någon sorts komplettering med garantipension och så. Och då visar sig de här värdena är allra viktigast för låginkomsttagare. De har oerhört utjämnande effekt. Så att jämlikhetsökningen eller ojämlikhetsminskningen har varit helt formidabel i Sverige. Så att, och framför allt har detta gynnat alla som har haft det tufft. Låginkomsttagarfamiljer och så. De har haft den allra schysstaste resan faktiskt under 1900-talet och även de senaste åren. Så att det är det jag vill lyfta fram. Vi kan fortfarande göra bättre, för att kunna finansiera allt det här behöver vi ha verkstad. Så vi behöver fortfarande ha entreprenörer som startar företag, som anställer folk, som får en inkomst, och vi har företag som gör vinst och som beskattas. För det är då att inkomster kommer alltid före skatter. Men när vi väl har fått skatterna så ser vi hur utjämningen har varit så oerhört kraftfull och jämlikheten har ökat enormt i det här landet, och det är en jätteviktig lärdom och någonting vi måste också vara stolta över. Och det ska vi vara. Det är väl generellt sett en mänsklighet att man alltid blickar liksom på något annat. Gräset är alltid grönare, istället för att försöka vara lite tacksam över det man har faktiskt gjort också. Och det har gjort oss effektivare, därför att skillnaden mellan folk kan då liksom både skapa morötter och vilja skapa drivkrafter, men det kan också skapa gap eller liksom brist på minskad tillit kanske, om vi känner att vi inte hör ihop sådär. Så att de här minskade skillnaderna i samhället har ju också gjort att vi har kunnat slappna av och bara lita på varandra mer och fokusera på resursskapande sådär. De som inte är entreprenörer kanske. Vad sa du? De som inte är entreprenörer kanske. De kan koppla av. Ja, det är skönt. Ja, men exakt. Men jag tänker klyftor i samhället då. Det är lite samma grej, fast ändå inte. Har vi ökade klyftor eller minskande klyftor? Och är det bra med klyftor? Vill vi ha klyftor? Nej, men exakt, och det finns inte bara ett svar på den här frågan. Jag skrev ett blogginlägg, jag startade en blogg som heter Ekonomistas för ett antal år sedan, och ett av mina blogginlägg handlade om ekonomi, journalistik bland annat, och då en av rubrikerna var att sluta använda ordet klyftor när vi pratar om de här sakerna. Men man tänker ju liksom så här lite grann, så här, några där nere och några där uppe, och så är det en klyfta. Ja, men exakt, och numera använder jag också ordet klyftor, för att det är ett väldigt slagkraftigt ord att titta på skillnader. Och det finns olika klyftor, och det är väl egentligen en viktig sak, och det är också en sak som gör att det är svårt att prata om, för att det är mycket att hålla reda på. De viktigaste klyftorna som jag tycker att vi ska prata om, det är när vi tittar på hur folkflertalet har det. Alltså den stora befolkningen. Hur har folk det? Medelklassen, vi kan prata lite arbetarklass, vad nu det är. Ja, men verkligen, hur har en vanlig knegare det i Sverige idag i förhållande till i förhållande till andra som har jobb, eller i förhållande till de som inte har jobb och så. Och då skulle jag säga att skillnaderna
mellan de som har ett jobb är ganska små. Löneskillnaderna är ganska små i Sverige. Inkomstskillnaderna blir ganska små. Vi har en viss progressivitet i beskattningen och vi har stor progressivitet på utgiftssidan, alltså transfereringar och de här välfärdstjänsterna som gör att skillnaderna blir små mellan folk. Och dessutom har vi ganska små skillnader när det gäller skolor. Vi pratar mycket om skolor, att det har blivit skillnader mellan olika skolor. Och det är en annan diskussion som är jättestor. Det kan vara bra skillnader på det sättet att vissa skolor provar olika sätt och vi har en pluralism inom skolväsendet och så. Men i grund och botten har vi faktiskt ganska likartade skolor. Vi har inte stora mängder privatskolor som är privatfinansierade. Det får man inte ha i Sverige hur som helst. Vi har avgiftsfria skolor. Vi har avgiftsfri sjukvård i mångt och mycket. Vilket gör att den jämlikheten, de klyftorna i barnens skola, i vilken sjukvård vi får, de är rätt små. Vi får cancerbehandlingar även om vi har höginkomsttagare eller låginkomsttagare. Vi får kanske nya höfter numera tack vare tillväxt. Men med det sagt så finns det finns också klyftor mellan miljardärer, liksom, ultrarika, framgångsrika. På Spotify och Klarna och liksom det där har ju i och med globalisering och digitaliseringen främst så har ju det kunnat gå så himla snabbt ju. Så vi har entreprenörer som har varit enormt framgångsrika och i vissa fall har det gått fort. Och de klyftorna i vad de äger och vad vanligt folk äger i kronor sett, de har blivit stora. Så att de klyftorna har ökat så att säga. Det är liksom en återspegling också av tillväxten i de branscherna som har vuxit väldigt snabbt. Både finansbranschen, Sverige har blivit ett land med en väldigt utvecklad finanssektor. Och det är den mest suspekta eller mest misstänkliggjorda typen av rikedom. Finansrika så att säga. De ser vi inte bra på. Vi ska ju snacka med din kompis också nästa vecka. Lars Lindgren. Jo, det är min gode vän. Han är affärsängel. Apropå investeringar och den kapitalistiska utvecklingen också. Ja, men exakt. Och så att, medan det jag ville säga också var att när det gäller rikedom så har vi ibland lite olika vi dömer lite olika. Finansiellt rika, de ser vi ofta suspekt på, medan de som tillverkar någonting, jag menar Ingvar Kamprad, liksom platta paket, möbler till folket, det känns ju ganska rimligt att den framgången kan bli belönad med en privat. Han hade ju sin image också och där rost i Saab och sådär. Men jag tänker framförallt också på skillnaden så här mellan en Zlatan-figur exempelvis. Exakt, det är alla längst bort på nästa skala. Ja, men exakt. För det är så, men det är klart att det är fint. Han är bra på fotboll, så det är klart han ska ha 1 miljard. Nej, men exakt, så den rikedomen accepterar vi fullt ut. Då men ser det är mediadrös här på Nordvolt Peter liksom. Exakt, och det har ju delvis lite andra kopplingar kring gröna visioner och så, men så det tycker jag egentligen, det är någonting vi också behöver prata om, att vi kan, och jag tänker egentligen att vi har framgångsrika entreprenörer, det är någonting som är genuint väldigt, väldigt positivt. Det är både att de har skapat värden, de har gjort produkter och tjänster som andra väljer att självmant betala för. Ingen tvingar dem att betala för Spotify-abonnemang eller Klarna-tjänster eller sådär. Och de skapar jobb, de skapar skatteintäkter. Alltså det här är otroligt positivt för oss. Hade vi föredragit att de här företagen hade gått utan att göra vinst eller hade gått i konkurs till och med, hade det blivit bättre då? Kanske att vi hade fått färre miljardärer, men det hade inte blivit bättre liv, utan färre hade fått jobb, vi hade fått mindre skatteintäkter. Så att det tänket tycker jag ändå är viktigt att lyfta fram. Men jag tänker ändå där, som Klarna som ett exempel ju också. De har ju nyligen sagt upp 1000 kundservice och ersatt med AI enligt snacket på stan. Ja, okej. Och då har du ju liksom, alltså så fort du har en ekonomisk vinning i att göra ett sånt skifte, så är ju, jag menar, bottom line, ett företag ska ju drivas med vinst. Absolut. Så att, jag menar, det kommer ju gå mer och mer åt det hållet, känner jag. Jag menar, alltså alla sådana här samhällsomvandlingar av olika karaktär kan ju skapa en del friktioner. Särskilt för vissa anställda. Men klassiskt liksom fiskerinäring, vi har ju knappt några yrkesfiskare idag.
vår lösning mot nedläggning av Saab i Trollhättan och sådana saker, det visar sig att de som tappade sina jobb där, de har andra jobb idag. Alltså, och det går inte bara att säga att det var en annan sorts jobb, utan ingenjörer kunde få jobb på andra ingenjörsarbetsplatser. Vissa omskolade sig till vårdyrken, och de som jobbat backoffice kanske då eller sales inom Klarna, de kommer att hitta andra sådana backoffice-jobb kanske, eller välja att vidareutbilda sig, eller även att det kanske var den sparken i baken de behövde för att ta itu med sina karriärer. Men i grund och botten, alla ska vi hela tiden minimera kostnaderna med vad vi än gör. Det är det som är effektivisering, och det är det som är tillväxt. Och då kan vi komma tillbaka till, liksom, men kommer det finnas några jobb kvar? Men jag tror faktiskt att det kommer att göra det. Jag tror att vi kommer vilja ha sådana tjänstejobb. De kommer se lite annorlunda ut bara. Några snabba frågor. Ja. Cirkulär ekonomi har jag pratat här med Elin Bergman om för jättelänge sedan. Okay. Vad är din ställning kring det? Är det rätt fokus eller ideologiskt trams? Oj, ja, jag tycker att det finns en lite så här varningsflagg i det. Jag ska vara helt ärlig, så jag har lite svårt att se själva poängen att prata allt för mycket om det. Jag menar, vi vill få saker och ting bättre. Vi vill effektivisera. Jag brukar ta upp liksom LED-belysning. Vi får samma ljus till en bråkdel av energiförbrukningen. Det är tillväxt. Det är en linjär, det är en förbättring. Det är ditåt vi ska sträva. Vi ska hitta sätt att slänga mindre plast. Inte liksom att återanvända gamla kylskåp som de kanske byter någon transformator men så rostar de sönder ändå. Det är inte vägen framåt. Men däremot ska vi såklart försöka återvinna och effektivisera. Men just det här cirkulära, att det går tillbaka. Nej, alltså du har ju den aspekten, men du har också den här liksom, att allting ska bli liksom en SAS på något sätt. Att det är så mobilitet som tjänst. Istället för att du äger en bil så har du ett kort där du blippar och så kan du transportera dig. Vilket väl också är liksom, det är ett troligt scenario med liksom, autonoma bilar och så på kapitalvaror. Men att hyra en kaffemaskin är väl liksom ingen som orkar med. Nej, och det är klart att man vill inte leasa allting heller, då blir man ju livegen, då blir du aldrig fri liksom. Förutsatt att du inte täcker det av den här UBI:n då på något sätt. Nej, men exakt, och det kommer det definitivt inte göra. Den här medborgarlönen kommer inte täcka det, utan det kommer bara bli demonstrationer för att den är för låg. Nej, så att jag tror att även där, vi ser ju carpooling-modeller, hur ska de kunna behållas? Det är någon som ska liksom skapa dem, tillhandahålla en bil och sådär. Men delningsekonomin. Men då, jag tycker jag har svårt i alla fall. Jag tycker att hela det här tänket kring cirkulär ekonomi tycker jag känns defensivt. Jag tycker vi ska liksom skapa förutsättningar för ett bättre liv. Alltså, då tycker jag att då tänker jag hellre till en linjär förbättring. Och på samma spår då, klimatfrågan, du nämnde det lite tidigare. Är vi liksom lite för klimatfokuserade eller så just nu? Eller? Nej, jag tycker alldeles för lite. Okay. Och jag känner mig högst medskyldig. Alltså jag har suttit med frågeställningar som har att göra med jämlikhet, resursskapande, effektiviseringar. Men jag håller på jättelite med hållbarhetsfrågor, klimatfrågor av olika skäl. Så där. Jag kanske låtit andra. Där är också, apropå liksom entreprenörskapet, liksom varenda företag ska ha en miljöpolicy oavsett om det är liksom en enmansföretagare och det liksom kommer krav på krav. Liksom, jag vet inte. Nej, låt oss. Jag tycker att precis. Men jag tycker att och egentligen så här, det som jag känner, om vi tittar på vad de flesta klimatexperterna säger, det är att det här är viktiga frågor som vi behöver ta itu med. Den globala uppvärmningen är på riktigt. Det är mycket som talar för att vi människor ligger bakom väldigt mycket av den, och det kommer få konsekvenser för människors liv. Vi kan förbättra för människor, för oss själva, för våra barn genom att skapa mer hållbara lösningar. Och så, jag tycker egentligen i grund och botten är det här fokuset helt riktigt. Och det som jag kan dock säga då att nollsummetänkandet inom delar av den, säkert den klimataktiva rörelsen där det är tyvärr då att gå åt fel håll. Att vi ska göra mindre. Att vi men det är mycket så här liksom ideologiska bilder som egentligen inte är förenliga med samtiden på något sätt. Nej, och det egentligen tycker jag det är
det kan vara ganska allvarliga feltänk. Jag menar, inom universitetsvärlden, vi ska sluta åka på konferenser för det spär ut miljö eller som koldioxid men då får vi ju sämre forskning, vi får mindre kunskapsproduktion. När lösningen på många sätt ligger att få bättre kunskap och kunna lösa saker och ting smartare. Så att och jag tror också jag tror på riktigt att vi behöver jobba politiskt såklart, beskattningar och hitta liksom beskattningar av dåliga verksamheter och så, men tyvärr är liksom tillväxtkraften kommer vara den viktigaste. Där handlar det om att använda de resurser vi har på ett effektivare sätt. Det är tillväxt och det måste vi förmedla till miljörörelsen så att de fattar det. Så att deras välvilliga ambitioner att förbättra för klimatet ska delas av alla de som vill använda marknadsekonomin, skapa kraft åt det hållet också. Så att jag tänker som du sa, liksom att vara effektivare och smartare, och det är ju där AI kommer in som pusselbit. Absolut. Och apropå liksom regulatoriska krav och så att säga på utveckling i EU, jag menar, nu kanske USA kanske inte går i bräschen för så här klimatrörelsen och så vidare, men med avreglering kring just AI och automation så kommer man ju kunna lösa många av de här problemen, känner jag i alla fall, om man ska vara optimist. Ja, men det är från USA som elbilar kommer. Jag menar, det är ju bara den klimatbedriften är ju helt fantastisk. Ja, men det är också i kombination med, man snackar om att vi konsumerar 3 jordklot per liksom svensk eller någonting sånt där. Ja, och jag tror eller att... Nej, men, ja. Jag tror inte på det. Alltså, jag tycker det... Nej, men jag bara liksom, men vi är rätt många människor, men vi har ju också den här liksom, som Elon Musk då tar upp som liksom ett större problem, att men vi ser en väldigt brant kurva neråt. Befolkningsminskning. Och återigen, vi har en ekonomisk tillväxt där det är en koefficient, men vi har ju också då miljöpåverkan såklart. Om vi är färre så blir det ju, jag menar, för 100 år sedan om folk slängde en ölburk i skogen så var det ingen som märkte det. Nu om en slänger en ölburk så blir det 100 ölburkar i skogen. Alltså ett dåligt exempel kanske, men och jag är inte emot en klimatrörelse heller, liksom, såklart, naturligtvis. Nej, men jag tror verkligen, vi ska komma ihåg att... Men det är inte endimensionella frågor. Men det här med att oljan kommer inte ta slut, kadmiumet kommer inte ta slut. Och varför inte då? Jo, därför att det kommer att, även om vi har begränsning i hur mycket kadmium som finns, det kommer bli så pass dyrt när det blir dyrare och dyrare att utvinna och vi får mindre och mindre av det. Så att vår användning av det kommer att gå ner och till sist kommer vi att byta ut kadmium helt och hållet mot någonting annat, vad vet jag. Och det betyder att vi kommer aldrig liksom att förbruka liksom alla resurser, utan vi kommer att liksom marknadsekonomin hitta nya lösningar. Vi kommer få drivkrafter att göra det. Och där kommer ju regleringar och beskattningar kunna hjälpa till och rama in ett ansvarsfullt beteende. Men grund och botten så är det liksom tillväxtkrafterna som kommer att, tror jag, greja klimatet, helt klart. Om man lyssnar på det här och har lyssnat så här länge, nu har vi babblat på ett tag. Om man vill ha en ekonomisk trygg framtid för sig och sina barn, hur ska man tänka? Som svensk medborgare idag liksom. Nej, men exakt, och då kan man ju man ska vara väldigt lycklig över att man är svensk. Vi har ett land som funkar bra och det är en jättegod startpunkt liksom i livet. Ja, jag skulle säga utbildning, det får man ju med sig. Vi har 12 år liksom obligatorisk skolgång mer eller mindre, om man inkluderar gymnasiet. Och då har man med sig ett paket av kompetens efter ett utgånget gymnasium som är rätt rejäl. Vill du plugga vidare, gör det. Jag tror inte att det kommer behövas bara för alla, tvärtom, utan att lära av... Men kunskap är ju demokratiskt nu. Alltså man behöver ju inte gå på högskola för att lära sig någonting, om jag ska vara ärlig. Nej. Till skillnad från för en generation sedan. Men man har ett ansvar att skaffa ett jobb, att få ett jobb. Det kan vara att du kan behöva flytta för att få det här bra jobbet. Jag tror många som kanske flyttar från storstäder, Stockholm är en klassisk exempel, dyrt, trångt, långa pendlingstider, till en mindre ort kanske, där man kan få ett ganska mycket bättre liv i många dimensioner. Kanske med community också. Precis, samhörighet, komma nära människor. Och med det sagt, så att det, så att säga, det är liksom att du har en grundutbildning, du kan vilja utbilda dig mera,
det är inte bara det som kommer att krävas. Jag tror, nu pratar om att alla ska ha AI-lyft och massa sådana saker. Jag tror en av poängerna med AI och det är ju att gränssnitten kommer att förbättras så att det blir enklare och enklare. Och det märker vi ju liksom. Men jag fattar att installera en dator för 20 år sedan, det var jobbigt. Du satt med olika diskar och sådär. Men det säger bara som min generation är ju liksom de som är bäst på så här att bota upp dos och uppdatera operativsystem. Och sen kidsen nu, de har ju liksom, det är så här, men du har ju dina pekskärmar, du behöver inte hålla på med sånt. Ja, men du får en nytt operativ på mobilen. Du gör i princip ingenting. Allting bara vecklas ut. Så varför ska alla gå igenom någon sorts statlig AI-kurs, något AI-lyft? Det som den här nya AI-kommissionen har föreslagit med buller och bång. Nej, det är inte den typen av kompetens. Men kring utbildning då? Lär vi kidsen för lite kring pengar och ekonomi generellt sett i grundskolan, tycker du? Du som ändå har liksom nördat ner dig på det spåret. Eller ska man inte behöva liksom kunna sånt som Svensson? Nej, alltså, både ja och nej. Vill man bli rik idag så ska du ju gå på någon typ av finansspår. Typ. Ja, men det har det är många av oss som har vetat om det. Och ändå är det många av oss som valt att inte göra det. Varför inte då? Jo, vi vill göra det som vi mår bra av. Det som jag tycker, en av poängerna med ekonomi, det är att det handlar om liksom att förvalta resurser, alltså vara medveten om resursknappheten. Det finns massa bra saker där ute, men vi kan inte göra alla dem, för vi har inte helt enkelt resurserna till det. Hur ska vi få folk att förstå det, få en ödmjukhet kring det? Det skulle få folk att bli mer förstående för hur politik fungerar, varför inte vi bara kan tillhandahålla kulturgrejer helt gratis eller bygga ännu fler sjukhus och anställa massor med fler inom vården. För det kostar pengar, vi måste ta dem någonstans ifrån. Alltså, vi måste få folk, och hur ska folk förstå det? Och det tror jag i och för sig, om man kan lära sig lite mer sån ekonomi. Ett exempel är UF, ung företagsamhet som man har inom ekonomiprogrammet framförallt. Det tror jag hoppas att det gör många ungdomar medvetna om intjäning, utgifter, kostnader, alltså debet och kredit. Debet och kredit. Körde du UF eller fanns det inte då? Det fanns inte då. Så att mina barn har kört UF, eller min äldsta grabb körde UF. Går de på en ekonomiutbildning också? Han gjorde det, min äldsta grabb gjorde det, sen är det en kille som går i natur då. De gör inte det. Nej, okay. Jag känner lite av de som jobbar med UF nationellt så att säga, och de beklagar sig ibland över att liksom teknikprogrammen, naturprogrammen som egentligen har stor potential inom entreprenörskapsgenerering, de gör inte UF, det är jätteovanligt med UF där. Så UF är ett exempel på där unga kan lära sig ekonomi. Den typen av struktur bör väl nästan bli default på ett sätt? Jag tycker det. Det handlar inte om att du ska lära dig bli entreprenör bara, utan det handlar om att du ska lära dig hantera en ekonomi. Det behöver du dessutom när du blir eget hushåll och så. Jag tycker inte kanske att aktiemarknadskunskap kommer behöva vara viktigt. Jag berättade förut att aktiefonder gör att vi behöver inte bli experter på aktiemarknaden, utan vi kanske behöver förstå lite, ska vi ha Sverigefond, småbolagsfond, ska vi ha en global fond och titta på att kostnader behöver man behöver ju veta att och hur egentligen. Just det. Och inte liksom, och sen tror jag det är bra att börja leka med sånt där när man är ung, så att man gör sina misstag med veckopengen istället för med lönen. Ja, och det är klart att den delen är lite svårare idag kanske när du inte ser kronorna liksom konkret i plånboken och sådär. När du har ett digitalt kort eller inte ens det, du har en mobil som du har en balans på. Liksom. Men med det sagt, nej, så jag tycker inte att vi behöver gravt öka ekonomiutbildningen. Men med det så kanske UF för alla gymnasieungdomar, det skulle faktiskt vara en ganska bra grej. Jag tror det. Bara för att få liksom lära sig värdet av och hur svårt det kan vara också. Gjorde du UF? Jag gjorde UF. Ja. Var det viktigt för dig liksom, i din resa till entreprenörskap? Alltså, det är svårt att veta, men jag menar, det var ju ändå väldigt intressant för att många av de här begreppen var ju väldigt nya. Jag tror att jag ändå hade liksom, jag gillade att starta projekt och göra på mitt eget sätt och sådär. Och sen så kom man in i det här, okej, bra, det finns strukturer, det är liksom, marknadsföring och debet och kredit och liksom allt sånt där. Så att, och jag pratade med Joakim Sjöblom i podden som sänds innan den här också. Han gick ju också UF, han är 10 år yngre än mig.
Han sålde ju sitt bolag till Mastercard för 770 miljoner. Fy sjutton. Ja, det var en snygg. Sen hade han blivit lite dilutad aktiemässigt och så. Men så kan det ju bli också. Men han gick UF och då var det väl lite mer etablerat. Och jag var ute på en skola på Lidingö som jag nämnde också. Och pratade med elever som går UF nu. Och när jag gick, då var det ju bara, så att säga, jag gick en tilläggskurs företagsekonomi. För mamma tyckte det var smart för att hon gick ju på Handels. Ja, tack för det då. Det var väl bra. Även om man var skoltrött. Men nu är det här en del som, och det var bara en termin. Nu är det ju över ett år tror jag. Ja, eller precis. Mer, det är nästan, de ska preppas i tvåan kanske på förbereda det här. Och det var ju en ekonomilinje då på gymnasiet. Så att, nej, men jag tycker absolut det är bra. Men det som förvånade mig, det var ju också att merparten, för jag tänkte så okej, vad kul, nu ska jag gå in och snacka med framtidens entreprenörer. Och så gick jag in så men hur många ska bli entreprenörer av er? Är ni taggade? Liksom, nu kör vi. Ja, det var väl typ en som räckte upp handen av 50 personer eller 2. Oj. Så att... nej, men 2,50, det är ungefär där det ligger, som jag sa, 5%. Jag vet inte om jag hade räckt upp handen heller. Ganska liksom. Svår fråga kanske. Man vet ju kanske inte riktigt, man är ju ung. Så. Men hur som helst, viktig kunskap, tror jag. Coolt. Om vi ska runda av då med några så här avslutande sköna liksom, rekommendationer för att göra Sverige bättre för oss själva och våra barn. Oj, en stor fråga. Jag håller på rätt mycket med skattefrågor. Jag har skrivit en del sådana här artiklar om att vi kan bli lite bättre med vår beskattningsmodell. Och får jag bara dubbelklicka där innan vi rundar av? För att nu kommer ju Elon Musk in här. Och hans tes är väl, eller hans löfte snarare, är väl att minska 1/3 på den offentliga sektorn och skatteutlägg i USA. De har ju redan en mindre apparat än vad vi har här i Sverige. Vad tycker du om det? Ja, så här, jag hoppar över nästan all USA-bevakning just nu på ett tag för att det är så mycket snack. Liksom. Det går inte, i alla fall inte svenska media. Så här, jag tror att han har ganska många poänger faktiskt. Jag tror man skulle kunna göra någonting liknande i Sverige på rätt så konstruktiv nivå. Att vi skulle kunna klippa admin, offentlig sektor, delvis i alla fall 20, 25, 30%, utan att det skulle märkas jättemycket. Statliga myndigheter, det låter radikalt, men jag menar, jag känner till universitetsvärlden där skulle jag säga definitivt att det är så. Men jag tror även jag har sett en del av myndighetsvärlden också. Till och med regeringskansliet för övrigt har vuxit enormt som en jättestor apparat med tusentals anställda. Så jag tycker att Musk är någonting på spåren. Och vi vet att det är väldigt svårt för regeringar eller universitetsrektorer eller sådär, att effektivisera, att göra sådana här saker, för de är inkapslade av de här administratörerna. Så att de kan i princip bli strypta av de som ligger närmast. De kan bli helt avskärmade från verkligheten om de går emot de som ligger närmast. Så att det krävs nästan en sån här förändringsövertag då för att det ska ens kunna gå att genomföra. Men det här med produktivitet i offentlig sektor är en ödesfråga för inte minst Sverige som har en så stor offentlig sektor. Folk har pratat om någonting som heter New Public Management, som är någon sorts epitet för att mäta produktivitet eller effektivitet i offentlig sektor. Vissa har uttalat det liksom i negativa termer, och så här, det finns problem ju att mäta hur effektiv man är inom vården eller inom på Socialstyrelsen men vi måste ju försöka för att kunna se om det vi görs på bästa möjliga sätt, eller om det kan göras på ett bättre sätt, eller om de här resurserna behövs bättre i en annan myndighet eller så. Och jag tror det kommer kunna landa i att vi skulle kunna ta bort en hel del av admin. Vissa av de här verken tycker jag, till exempel Arbetsförmedlingen är ett sådant exempel där man skulle kunna göra väldigt stora resursförbättringar, vissa andra stora myndigheter. Så att jag tror alltså, för att sammanfatta, jag tror Musk är någonting på spåren. Jag tror att han kommer inspirera många. Spännande. Du Daniel, superkul att du kom och snackade lite med mig.
Tack för idag, eller? Tack för att jag fick komma, Robert. Ja, men det var jättekul. Massor med stora frågor. Kul att höra dina ingångar i det här, därför att det är liksom viktigt för akademin och forskningen att få höra hur folk inom näringsliv, entreprenörsvärlden tänker på de här sakerna. För mig har det varit jätteintressant. Tack så mycket. Tack. Tune in to the Robert Podcast where wisdom is shared. Intelligent guests have got you prepared for a future bright where leaders rise. From AI's reach to healthier lives, we talk about growing into our best, with stories of triumph shared in each quest. Building connections, making them last, shaping the future, learning from the past. Robert Podcast leading the way to a better tomorrow today. Wisdom, knowledge, growth, insight, changing the world one talk at a time. From personal growth to the secrets of health, voices of change in the mix themselves. Conversations turning dreams to right, vision and action taking flight. Leadership's a beacon shining so strong, guiding the people where we belong. No limit to the topics we explore, unlocking insights and much more. Robert Podcast leading the way to a better tomorrow today. Wisdom, knowledge, growth, insight, changing the world one talk at a time. Robert Podcast leading the way to a better tomorrow today. Wisdom, knowledge, growth, insight, changing the world one talk at a time. From personal growth to the secrets of health, voices of change in the mix themselves. Conversations turning dreams to right, vision and action taking flight. From personal growth to the secrets of health, to the secrets of health, to the secrets of health. From personal growth to the secrets of health, to the secrets of health, to the secrets of health. From personal growth to the secrets of health, to the secrets of health, to the secrets of health. Arcing insights found on